Jag började spela fotboll när jag var 6 år gammal. Började i Azalea BK. Med min pappa som tränare. Som körde väldigt mycket löpning med mig. Väldigt mycket taktik och tillslag. Sen så hade vi en kort sejour i Frankrike. Där jag spelade i ett lag som heter Rocheville. När vi flyttade tillbaka till Sverige så gick jag till Blåvitt som 14-åring. Och har gått hela vägen från pojklag till juniorlag till U-lag till B-lag till A-lag. Gjorde min debut mot Gais hemma 2006. Och sen så gick jag till Turkiet, Bursaspor, 2010. Spelade där i 2 år. Och sen så gick jag till Ukraina, till Tavre, och spelade där i 2 år. Och sen så är jag tillbaka i Blåvitt igen.